Svenska landslagstruppen uttagen för nästa samling. Jonas Jerebkos namn finns inte med. Man kan tycka att han borde vara given där. Varför är det så? Jonas Jerebko ska gå igenom NBA-draften den 25, nu på torsdag. Och den fungerar ju som så att vi tror ju alla att han kommer bli draftad nu. Sen är den stora frågan om han blir draftad i den första rundan eller om han blir draftad i den andra rundan. Det som ändå händer är att, och framförallt om han blir draftad i den första rundan, är att han får ett kontrakt värt x antal miljoner kronor som är garanterat honom. Medan om han kommer med i den andra rundan så är han inte garanterad det, men han är bara ägt så att säga den klubben som draftar honom. Då är det de här klubbarna som så att säga äger Jonas Jerebko, och eftersom vi inte vet vilken klubb det är, eller han vet inte vilken klubb det är och han vet inte vilken arbetsgivare han har, så måste ju han givetvis inställa sig där och göra det han ska göra, att han ska jobba för dem. Och då finns det olika varianter. En del klubbar, framförallt om man går i andra draften, men även om man går i första rundan, så kan man skicka dem till Europa, alternativt att man vill att de ska vara på vissa läger för att de ska se om de tar plats i det riktiga NBA-laget och så vidare. Och då känns det väldigt osäkert, framförallt så känns det väldigt dumt mot Jonas att komma med i NBA om man nu gör det. Och sen så gå dit och säga att jag kan inte vara med för jag ska åka med det svenska landslaget och spela en träningsturnering i Bormio i Italien. Och för att slippa den konflikten för Jonas skull, men även för våran skull som vill ha en bra relation med var han än hamnar, så har vi låtit honom stå över under den här första delen av våra landslagsförberedelser. Det som är viktigt att påpeka, som många kanske tror då, det är att han på något sätt skulle ha blivit så stor så att han inte vill vara med. Så är det verkligen inte, utan han, en av hans största önskan är att få vara med i svenska landslaget, för han tycker det är kul och han vill vara med. Men man får vara lite smart politiskt också. Han har en karriär och vi ska ha väldigt mycket nytta av Jonas Jerebko under lång tid, och därför har vi valt att göra så här. Men det finns en plats öppen om han vill komma? Det finns givetvis en plats öppen om han vill komma, men Kostas Flevarakis och Jonas har pratat mycket om det här också, och det är Kostas beslut givetvis tillsammans med oss i landslagsledningen, med mig och Per Kjellman, att vi gör så här för att det är bra. Men vi tror inte att Jonas Jerebko kommer vara tillgänglig, och vi vet faktiskt inte ens om han kommer vara tillgänglig till EM-kvalet. Vi kan inte svara på de frågorna förrän han har blivit klar för sitt eventuella NBA-lag, eller om han nu ska vara med i Euroleague eller någonting annat beroende på oss. Är chanserna större om han blir draftad högre att han kan vara med i landslaget, tror du? Det beror nog lite grann på vilket lag han kommer med i, men jag skulle nog tro att chansen är större om han går i den första rundan. Och framförallt om han kommer till ett lag som tänker använda sig av honom som spelare. Då är det inte alltid att man kallar in sina rookiesar på det första lägret, för att man har ju också såna här läger som innan veteranerna kommer in, som kallas free agents-läger, där man har sina rookiesar och andra spelare som vill utanför draften söka sig in. Men har man draftat en spelare som man tänker använda, då brukar man låta dem slippa det och kunna göra någonting annat. Och då tror jag att det skulle gagna det svenska basketlandslaget. NBA-draften är nu på torsdag. Hur kommer du att följa den? Alltså, det gäller ju för mig att hitta någonting på nätet någonstans där jag kan sitta och titta på det. Jag vet att NBA.com då har några sändningar och så vidare, så att jag har ju alltid följt NBA därefter, men jag har inte följt det live och inte med så stort intresse som jag gör den här gången. Men om jag orkar, vi har ganska mycket att göra nu med landslag och så vidare, så ska jag försöka hålla mig vaken och titta på det där. Sen har Svenska Basketbollförbundet en utsänd person till New York. Ja. Om en på semester, va? Men... Ja, Henrik Smedberg då, som jobbar här hos oss, han är på semester och han har faktiskt fått en biljett, så han kommer närvara och se den här draften live. Det tycker jag är ganska häftigt för honom att göra, för det är ett ganska stort spektakel, även om det inte är någon basket så att säga på plats, utan man går upp på väldigt finklädd, de här som går i så kallade lottery draften, de 15 första, ibland även fler, men och så blir det lite intervjuer och så vidare, men det är ett ganska stort spektakel, så det är kul för Henrik.